Nästa. De två linjerna A och B visar kostnaden i kronor när man hyr minibussen A respektive B och kör x mil. Teckna ekvationen för linje A. Okay. Och vi har röd för linje A. Ekvationen, det började från 200 och sen den ökar om vi ska se. Så har vi från 800 minus 200. Och här är det 20 minus 0. Så K på den är 600 genom 20. Alltså 800 minus 200. Då har vi, vad blir det? 30. 30 kronor per kilometer, per mil. Okej, okay. Och sen M så vi redan är ju 200. Så har vi Y är lika med kostnaden för AR, Y är lika med 30 kronor per mil. Här är det 200, fast avgift är 200. Okej, okay. För B, teckna ekvationen för linjen B. Okej, okay. Nu ska vi titta för linje B. Om vi skulle kalla den här för I1 då. Good. Så att jag har för B nu då. Så kallar jag där för I2 sen. Så att det pratar vi om två olika grafer. Eller olika ekvationer. Okej, okay. K på den. Ska vi titta som vi har gjort innan. Den blåa. Så har vi 800 fortfarande, minus 400 där. Okej, okay. För den här är sträckan och den här är fortfarande 20 minus 0. Så för K är ju 400 genom 20. Så har vi 20. Så M är ju 400. Så billigare startavgift är mil, hur mycket per mil, men det är dyrare startavgift. Så har vi I2, ser vi där, är lika med K, det är 20, X är därmed 400. Okej, okay. C där nu då, det här är ju A, där är ju B, och där är ju C. Lös olikheten A är mindre än B, det betyder att den här vi pratar om. Alltså från där till den punkten. Så har vi x är mindre än 20. Så det betyder om du ska åka eller om du ska hyra mindre än 20 mil. Det betyder att de ska använda buss A. Men åker man mer än 20 mil, då måste man använda minibussen B. Man kan lösa den här också utan att göra grafisk. Så vi till exempel A är mindre än B. A ju är ju I sub 1 och I sub 2. Så har vi 30x, är därmed 200. Är mindre än 20x, är därmed 400. Så subtraherar vi 20x där. Och sen subtraherar vi 200 där. Så att det här är 0, här är 0. Så har vi 10x, är mindre än 200. Det är därmed 10, det är därmed 10. Så har vi x är mindre än 20. Som vi har sagt innan.